Att vara bonde är en ständig oro inför det oförutsedda när det gäller vädret. Ofta så är vi bönder aldrig nöjda. Antingen är det för vått eller för torrt när det gäller växtodlingen. Den enda gången jag verkligen tänker på något annat, det är när jag dansar tango. Tangon ger mig en frihetskänsla och passion. Och då kan jag få försvinna bort för en stund ifrån det ansvar man känner för lantbruket.